Hej vänner välkomna tillbaka. Vi är många av oss just nu väldigt fokuserade på just nu vilket är helt i sin ordning och precis så som det ska vara. Men samtidigt så vet vi att det kommer en morgondag. Det kommer en framtid. Det vi inte vet just nu är hur den framtiden kommer att se ut. Vi vet att det vi är bekanta med det vi känner som tidigare det kommer till stor del, stor del att försvinna att lösas upp, att demonteras, att drivas ner att, att försvinna. Och så hör vi en del information om väldigt positiva saker för framtiden. Väldigt spännande saker lite grann så som man mycket av det är så som man hade drömt om att världen egentligen skulle vara. Lite, lite utopikänsla och så funderar man är det verkligen möjligt? Kan det verkligen bli så? Och mitt i det där så ska man då försöka skapa sig en egen framtid. För medan, medan världen brinner höll jag på att säga vilket den i, ur ett perspektiv gör Parenthes här då. Det var någon som skrev att, eh, i kommentarsfältet häromdagen att eh, en del människor pratar om att vi är på väg in i tredje världskriget och att människor blir väldigt oroliga för när ska detta hända? Eh, och jag kan då lugna alla med att vi är redan i tredje världskriget. Det är utbrött för ungefär ett år sedan. Vi befinner oss mitt i det. Detta är världarnas krig. Detta är det onda mot de goda. Detta är eh, den ultimata striden mellan ont och gott. Att kriget denna gången inte genomförs med kanoner, inte slåss när man inte slåss med vapen och kanoner. Eller vapen använder man ju för all del men inte, inte den typen av handgripliga vapen utan denna gången är det psykologisk krigföring. Det är en, en med, ett medvetande krig eh, där de, de onda krafterna försöker förslava vårt medvetande och de goda krafterna försöker frigöra vårt medvetande. Så vi är mitt i det. Det kommer inte fler krig än detta. This is it. Slut på parentesen. Men när man då befinner sig i det läge där vi är nu där världen lite grann brinner så är det naturligt att ha fullt fokus på det. Men vi behöver ju leva ändå mitt i det i, i det som har varit när vi inte visste vad som pågick i detta nu när vi vet men det fortfarande inte har det nya har inte manifesterats än och att vi sen ska fortsätta leva våra små vanliga vardagliga liv i framtiden som vi inte vet hur den kommer att se ut. Och även om det i, i ett perspektiv är väldigt sunt att leva i nuet så behöver de flesta av oss ändå på något vis ha någon sorts plan för vad som komma skall. Vad ska, liksom, vad ska jag göra med mitt liv? Eh, bost bostäder kommer i stort sett att se likadant ut till en början. Det kommer att finnas andra alternativ. Man kommer att bygga eh, bostäder baserat på andra kriterier framöver så att det kommer också bli bättre. Men det är inte det att alla gamla hus rivs och, och så kommer det massa nya hus eh, utan det kommer att kännas mer kontinuerligt. Men till exempel arbetsmarknaden kommer i delar i alla fall att kännas lite grann som att man river det gamla och börjar med någonting nytt. Därför är det är så mycket som behöver göras på ett annat sätt där. Så man kanske vet var man ska bo men vad ska jag jobba med? Hur ska jag leva? Eller jag kanske inte vill bo kvar där jag bor. Jag kanske vill bo någon annanstans. Hur vill jag, hur vill jag bo? Hur vill jag, alltså med, vilken relation vill jag ha till människorna omkring mig? Till, till min familj, och till min släkt, och till mina vänner, och till mina grannar. Hur vill jag vi ska leva liksom i, i, uh, i det samhälle där jag tänker mig framtiden. Och är det lönt att utbilda sig? Och är det, ska, man, alltså, ska man sätta barn till den här världen? Och så vidare och så vidare. Massa sådana frågor som är, är aktuella för individens liv oavsett vad som på, nästan oavsett vad som pågår i världen. Och det kan ju vara, kännas väldigt knepigt. Eh, hur ska jag planera någonting som jag inte vet hur det kommer att se ut? Jag har liksom nästan ingenting att hålla mig för, för framtiden. Va, hur, ska jag, hur ska jag veta? Och då kanske man tänker att ja men ska vi bara liksom hoppas på det bästa hålla tummarna och räkna med att någon annan löser det eller att det blir som det blir och så bara hoppas vi på det bästa. Och där vill jag bestämt säga att nej. Därför det är en det här med att hoppas på det bästa. Det är någonting som vi det, någonting som hör till 3D-världen helt enkelt. Det är en, ett gammalt förhållningssätt som springer ur oförmåga ur offerroll där man känner att jag kan ändå ingenting göra. Jag kan bara hoppas på det bästa. Så i det här hoppas på det bästa som är ett, ett inlärt sätt att hantera svåra situationer och ovetskap. Att istället då för att försöka ta kontroll över situationen ta ansvar för sitt liv så hoppas man på det bästa. Det är så vi har fått lära oss att, att leva inom väldigt många olika områden. Men just det här att hoppas på det bästa. Vi har lärt oss att det, det, är lite, det är lite bra, lite positivt, lite fint att hoppas på det bästa. Och Det är så bedrägligt så det är alldeles förskräckligt därför att när man hoppas på det bästa så lämnar man ifrån sig makten. Man lämnar ifrån sig ansvaret. Och det ska vi ha väldigt, väldigt, väldigt klart för oss. För om det finns någon som inte har gjort den kopplingen än. Att man kan inte ha makt utan ansvar. Eller I vissa företag kan man uppenbarligen det men inte i livet generellt. Utan vill man ha makten att förändra någonting så måste man också ta ansvar för hur det är och vad det blir. Med ansvar följer makten att, ha, att kunna styra och ha kontroll. Är man inte beredd att ta det ansvaret så har man också lämnat ifrån sig makten. Så, så länge man står mitt i sitt liv och säger att ja, men det är inte mitt fel att det blev så här. Det är inte mitt fel att jag är här. Att jag är på det här usla stället där jag inte vill vara och där jag bara mår jättedåligt och där allting bara skiter sig för mig gång på gång på gång. Det är inte mitt fel utan det är livet som har behandlat mig väldigt väldigt illa. Så kan det naturligtvis kännas och så kan man få lov att, att tycka synd om sig emellanåt. Men Stannar man i den känslan så lämnar man ifrån sig förmågan att ta sig ur den situationen. Och det vill man inte göra i allmänhet. Vill man det så får man det. Man kanske behöver ha den livsupplevelsen men för de flesta av oss så vill man inte det utan man kan tycka det är hur soppigt som helst. Men då är det bara att liksom kavla upp armarna och säga Jaha okej okay, hur hamnar jag här? Ja jag tog en vänster där och en höger där och sen så gick jag ner och så gick jag upp och sen så kanske jag inte skulle svängt där borta. Eller jag valde så och så valde jag så och så förstod jag inte vad jag valde där och sen så orkade jag inte tänka igenom det och så blev det så här. Och det är fine. Vi gör supermånga dåliga val. Det är helt okej. Okay. Det ingår i att vara människa. Det är en del av livet. Det är så vi lär oss. Men äg det för hundra gubbar. Äg även de dåliga besluten. Ta ansvar för det. För det är det ansvaret som gör att man kan ta bättre beslut nästa gång och ta sig ur den situation där man inte vill vara. Så länge man inte tar ansvar för det så är man fast i den situationen. Och det här är som jag hoppas kommer in. Det finns inget jag hoppas och det betyder att då har jag lämnat ifrån mig. Löst det åt mig. Och Det är där vi inte vill vara och speciellt inte nu när vi går in i de här nya energierna eller med de nya energierna. Vi är redan i de nya energierna där vi har en, en mycket, eh, mycket större kapacitet att manifestera saker och ting. Eh, vi behöver inte vänta 20 år på att det vi vill ha ska komma till oss. Alltså den energi eh, den frekvensnivån ska komma till oss utan det kommer att ske mycket snabbare och ännu snabbare. Så alltså redan där vi är nu sker det snabbare och ännu snabbare när vi har, har tagit steget in i 5D och integrerat de energierna i våra fysiska former så kommer det gå ännu snabbare. Så att därmed hoppas alltså det, det ska vi träna oss av eller lägga av med och träna oss ut ur. För att här ska inte hoppas längre utan här ska vetas eller här ska vara, vara övertygad om för det är så vi manifesterar vår framtid. Att jag vet i mitt inre att min framtid kommer att bli bra. Jag vet inte hur den kommer att se ut. Jag vet inte hur jag ska komma dit. Men baske mig jag vet att den kommer att bli outstanding Bäst, bästa någonsin i min framtid. Känn på den känslan att jag vet detta. Jag vet inte varför jag vet det. Jag vet inte hur jag vet det. Jag vet inte hur det ska gå till. Jag vet inte hur jag ska komma dit. Men jag vet att det kommer att bli superbra. Eller att ja, nej, jag vet inte hur det ska gå till. Jag vet inte hur jag ska komma dit. Men jag, jag hoppas det ska bli bra. Mm, Kände liksom hur, <laughs> hur man bara allting bara sjönk ihop. Och, ja, det blir ju ingenting med det. Det, det känner man ju liksom direkt att om no att man hoppas att det ska bli bra jag glöm det, va? det blir som, Då blir det som det blir. Det kan bli precis hur som helst. För där ligger, liksom, där ligger ingen umpf i att hoppas. Där ligger Jag ger upp i att hoppas. Och den här övertygelsen vetskapen om att det kommer att bli bra det är, dels så är den en avprogrammering från den inlärda. Jag hoppas att det ska bli bra. Det sinnestillståndet som vi är tränade sedan generationer och årtusenden i att vara eh, ett visst mått av handlingsförlamat och, och uppgivna. Det är det vi tränar tränade att vara. Och Det är det vi ska träna oss ut ur nu. Det finns ingen plats längre för den typen av känslor i våra liv. Uppgiven kan man vara i stunden om någonting bara plötsligt blir inte som man har tänkt sig. Sen så tar man sig kragen och så kliver man ur den där känslan igen. Men att leva i en uppgivenhet i en handlingsförlamning i en känsla av att sakna kontroll och sakna makt och inflytande. Den typen av liv den lämnar vi bakom oss nu och då, vi ska inte ta med oss de energierna in för att de kommer att manifestera en, en verklighet som vi inte vill ha. Om vi inte ville ha den innan när det tog lång tid att manifestera så kan jag tala om att vi vill definitivt inte ha de energierna hos oss när det går snabbt att manifestera. Det blir inte roliga saker som kommer in i livet då. Och Dessutom så är det inte, det är inte en del av oss egentligen utan det är en del av programmeringen. Det är en del av förslavningen och det lämnar vi bakom oss. Så nu ska vi träna oss i att lyssna till vårt, vår egen inre kompass till vårt eget högre jag till den vägledning vi får från vårt högre jag och från våra guider och från den universella sanningen och från källan. Från allting ljust och högdimensionellt. Vi får hela tiden massa olika vägledning. Synkroniciteter i vägledning Intuition i vägledning allt detta har vi tillgång till men vi har tränat sig att inte lyssna på det och om vi hörde så har vi oss på att inte ta det på allvar därför att vi skulle bli lätta att styra och det blev vi. Nu är det gammalt. Nu lyssnar vi inåt. Och när man börjar göra det eh, så får man också tillgång till den övertygelsen där man bara vet där man inte behöver förstå hur eller varför eller när eller, eller vem som ska vara inblandad. Man behöver liksom inte förstå någonting av, av de praktiska eh, skeendena på vägen dit. Man bara vet att målet kommer att bli som jag vill ha det eller bättre. För det ska vi också ha klart för oss att hur, hur fin framtid vi än målar upp för oss själva så kan vi aldrig matcha kvaliteten och nivån på den framtid som våra guider och vårt högre jag och universum generellt har eller önskar oss, vill att vi ska ha, har planerat för oss, har laddat upp för oss. Så vi själva också innan vi inkarnerade har planerat för oss. Så i vår fysiska form så är vi väldigt begränsade. vad, vad vi tror att vi förtjänar och vad vi tror att vi kan uppnå. Så hur mycket vi än brer på och nu pratar jag inte om alltså, eh, överdriven lyx som är egentligen till ingen nytta. Även om det kan handla om det också. Men det är inte framförallt det utan det, det är upplevelsen av livet. Alltså att känna att man har det så förfärligt bra så det finns ingen gräns. Att den upplevelsen har vi större chans att nå om vi inte försöker styra allting själv utan om vi faktiskt följ, lyssnar till och följer vägledningen. För de som hjälper oss här i livet våra guider, vårt högre jag och källan och så vidare. De, de har en ännu bättre, ett ännu bättre mål planerat för oss än vad vi själva har. Och jag, jag tror jag har delat det här en gång tidigare i någon, någon, någon tidigare video men jag tänker säga det en gång till. Bara för att jag tycker det, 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 det passar så bra in här och sen så är det, det för mig var det en här upplevelse och jag tänker, det kan det vara för fler också. För några år sedan när jag började ha kontakt med mina guider när jag började kunna kommunicera med dem och när eh, jag överhuvudtaget liksom började öppna upp för det. Här. Så Jag har alltid varit kontrollmänniska. Av personlighet alltså det, jag skulle ha kontroll på allt. Och hade jag inte det så blev jag jätteorolig, jättenervös och, och så vidare. Eh, och då var det i något skede som de började prata om vad som komma skulle i framtiden och, och lite så här. Och jag förstod inte. Alltså, jag, jag förstod inte hur det skulle gå till och jag förstod inte hur jag skulle och det är det konkret, Nu kommer jag inte ihåg alltihopa, men jag vet konkret att det handlade om att jag fick instruktioner att jag inte skulle. Jag skulle inte bry mig om att försöka hitta något riktigt. Alltså något, vad jag menar med ett riktigt jobb. Jag var egen redan då, men jag funderade på om jag kanske att det kändes. Det kändes inte så tryggt. Det kändes inte så säkert att jag skulle ha en anställning istället och att jag skulle planera liksom för en, en trygg arbetsframtid. Och då fick jag ju då ju instruktioner om att det skulle jag visste inte för de hade någonting annat planerat för mig. Men de kunde liksom inte, jag kunde inte få full besked då på vad det handlade om. Och det var som liksom bara att uff, Så ni säger att jag bara ska lita på att, att ni fixar min försörjning i framtiden. Ja men tänk om jag inte kan försörja mig. Tänk om jag inte blir frisk igen från utmattningen då en och det. Och jag var helt liksom i, i mitt inre var i uppror att de krävde eller krävde och krävde. De föreslog att jag skulle bara lita på dem att det skulle ordna sig utan att veta hur det skulle ordna sig. Jag hade jättejobbigt med det och jag mådde så dåligt och det var ångest och jag tänkte att jag måste ju, Jag måste ju tänka på min försörjning. Jag måste ju kunna försörja mig. Tänk om jag inte kan försörja mig. Uh, och så satt jag på sängkanten en kväll och och hade då en diskussion med en av mina guider. Och sen så Nu kommer inte precis ihåg hur orden föll men, men jag sa någonting då i stil med att, att så, så du menar att att. Du menar att ni har bättre koll på min framtid än vad jag har. Att det är tryggare för mig att lämna min framtid i era händer än i mina egna. Ja, fick jag då till så. Och det, det fullständigt golvade mig det svaret. Det var ju nästan en retorisk fråga. Så jag förväntade mig. Nej, men det är klart att du har bättre koll på det. Men så var det ju inte. Utan, ja, vi har bättre koll. Lita på vägledningen. Lita på oss. Vi vet liksom. Vi vet hur det här kommer att spela ut sig. Och det tog mig lite tid att smälta. Men nu, så år senare så är det ju självklart med det är uppenbart att det är så det fungerar. Att mitt perspektiv här nerifrån i inkarnerad form är väldigt smalt. Och Jag har väldigt begränsad, även om jag kan föreställa mig, så har jag väldigt begränsad syn både framåt och till sidorna och uppåt. Vad som kommer att hända och vad som finns runt omkring mig och hur allting utvecklas. Men de har ju koll. Och det är någonting som vi kan utnyttja i det mest positiva sig mycket mycket mer än vad vi gör och, och våga släppa lite grann på att vi själv måste ha stenkoll och det är där tilliten kommer in. Så när vi planerar för våra våra, ja, våra framtider nu, våra respekt, vår respektive framtid så är det väldigt bra att ha det med sig I, i, inte bara i bakhuvudet utan liksom som centralpunkt. Att. Nu ska jag inte gå in här och detaljstyra mitt eget liv allt för mycket. Utan jag ska måla upp de, de stora ramarna och sen så ska jag ge utrymme, lämna utrymme för att låta mig vägledas genom att saker händer, att möjligheter dyker upp, att personer kommer in i mitt liv, att personer lämnar mitt liv, att att jag får impulser i olika riktning och så ska jag ta vara på dem och se vart de leder. Och Det behöver inte vara så att varje impuls når ett slutmål utan det kan vara en kedja av impulser som till slut når fram till en fantastisk möjlighet som är mer än man någonsin hade kunnat drömma om. Och Genom att våga följa den impulskedjan den vägledningen så hittar man fram till någonting som man aldrig ens hade kunnat hitta på själv. Och Det är ju speciellt aktuellt i dessa tider eftersom vi inte vet detaljerna av framtiden. Vi vet de stora dragen men vi vet inte detaljerna. Arbetsmarknaden kommer att från idag och 10-15 år framåt så kommer arbetsmarknaden att förändras totalt. Massor med nya typer av jobb som vi inte ens inser nu att de kan finnas kommer att dyka upp vad vi i nuläget betraktar som vanliga normala arbeten kommer att försvinna. Sättet att leva kommer att förändras. Sättet vi interagerar med varandra kommer att förändras. Mänsklighetens prioritering både på individnivå och kollektivnivå kommer att förändras totalt. Vilket gör att vi kommer att efterfråga andra typer av produkter och andra typer av tjänster. Och det som efterfrågas idag kommer, kommer vi titta tillbaka på om 15 år och säga men Varför la vi pengar på sånt strunt? Varför la vi energi på sånt skräp? Det bara gjorde oss förtvivlade. Ju. Det, det är alltså en medvetande expansion att vi kommer i många avseenden göra en 180 graders eh, vändning i, i våra tankesätt och våra livs, eh, livsval, livsmönster. Och Det gör också att vi kan inte föreställa oss. Så hur planerar man då för sin framtid? Man... Man målar med den breda penseln. Och vi, tänker oss här, vi tänker oss att vi ska måla en, en stor tavla. Det är livet. Och vi vet att vi vill, vi vill att, hela, att eh, hela tavlan ska gå i någon sorts eh, eh, mild gyllengul. Det är så vi upplever lyckan kanske. Det är känslan av lycka. Den är milt gyllengul. Så hela tavlan ska ha det här gula skimret över sig. Så det gör vi. Vi målar med den över hela duken först. Och sen så vet vi att vi vill ha vi vill ha ett trevligt litet hus här så vi, vi ritar in ett, ett kont, vaga konturer av ett hus. Så det går inte riktigt att urskilja hur det ska se ut men vi förstår att det är ett hus. Och så vill vi ha nära till natur så vi ritar in lite eller målar in här lite, lite skog men det går inte att se vilken typ av skog eller vilka träd eller hur det ser ut på marken med hur mycket vegetation eller vilka djur och sånt där. Så detaljrikt är det inte utan man kan bara ana att det här är ett skogsområde och här borta ska det vara någon sorts vatten och vi vet inte om det är en, en å eller en sjö eller, eller det är havet. Så vi gör bara lite blått här borta för det ska vara vatten där. Och så vet vi också att vi vill ha mycket folk omkring oss. Så vi ritar in lite människor här. Det går inte att se hur många de är och det går inte alls att se vilka de är. Det finns ingen möjlighet. Men man kan se att det finns människor här som rör sig på någonting som kanske liknar en torg eller en stad eller en by eller Någonting, någonting där människor tycker om att samlas. Och så fortsätter man så att Jag vet att jag vill ha Jag vill ha djur i min närhet. Jag vill, leva med en, en, jag vill ha kärlek i mitt liv. Alltså romantisk kärlek och vill leva med en partner. Jag vill resa. Jag vill, då kanske man ritar in lite andra länder här borta i, i, i fonden. Men man utelämnar detaljerna. Och man bryr sig inte om exakt hur det ska se ut eller hur det ska gå till. Och man, man bryr sig inte heller om att ja, men de där två kan ju inte stå till varandra eller de, de, de kan inte ligga intill varandra för det finns ju inte verkligheten att det kan se ut så här. Sånt bryr vi oss inte om överhuvudtaget. Inga detaljer utan det, det här är mer som en, en eh, vad heter det? mindboard. Heter det det? Tankekarta. Ja, ni vet vad jag menar. Att man liksom sätter in känslan av energin av det man är ute efter. Och så vill jag, vill jag må så här. Jag vill känna mig så här. Jag vill ha det så här. Jag vill uppleva detta. Och så behöver man inte, man behöver inte veta alla detaljerna kring de fysiska formerna av det som, som ska generera de här känslorna och de här, eh, den här livsstilen. Eller intäkterna för den delen eller eh, kärleken eller man behöver inte veta detaljerna. Utan man, man har bara de stora dragen och sen så lämnar man utrymme för universum, för guiderna, för en eget högre jag, för attraktionslagen, för synkroniciteterna. Att bara få fritt spelrum i resten och leda en i rätt riktning. Så tänk långsiktigt och tänk stort och grovt och bre gärna på eh, även om det känns eh, osannolikt eller till och med orimligt. Så skicka ut det ändå och säg Ja men jag, jag vet inte om det går men jag vill ha en gård på landet där jag kan ta emot eh, djur som har farit illa och jag vill kunna försörja mig på det. Och så vill jag hitta en partner som också vill göra det och där ska vi bo och leva lyckliga alla våra dagar. Jag vet inte var jag vet inte hur men det får gärna vara varmt där också så det kanske inte är i Sverige. Vet inte. Det är min dröm, det är mitt mål det är så jag vill ha det. Och sen så kör man på det och så bara vet man att det kommer att hända. Det kanske inte blir nästa år det kanske inte ens blir om 5 eller 10 år men det kommer att hända. Och jag ska låta mig ledas vägen dit så kommer det bli på allra bästa sätt. Och Nyckelordet här är att fokusera på upplevelsen och känslan och energinivån istället för detaljerna och de fysiska formerna och metoden hur man ska ta sig dit. Och På det sättet så undviker man att begränsa sig själv att lägga krokben för sig själv och att missa alla de möjligheter som nu och framåt mer än någonsin kommer att erbjudas oss om vi lyssnar på de frekvenserna och om vi är mottagliga om vi inte har målat in oss i en liten hörn att Nej men det ska vara så här och så här och så här och det ska ske i den ordningen och, och det ska vara gult och det ska vara grönt och det ska vara rött och är det inte det så vill jag inte vara med. För gör man det så är chansen stor att man inte bara missar exakt det man har målat upp. För det kanske inte, det kanske inte ens är bra för en men det vet man inte i nuläget. För man utifrån den, det perspektiv man har just nu så tror man att detta är det optimala. Men det hade varit mycket mer optimalt om det var brunt och lila och turkost. Men det inser man inte nu. Och den varianten finns här borta och guiderna skulle vägleda en dit men man är så insnöad på, på sitt andra här så att man, man får aldrig möjlighet att ta sig dit. Och det vill vi ju inte. Så det är metoden för att planera sin framtid i det skifte som mänskligheten genomgår just nu med de energiförutsättningar som vi har och de, även de fysiska förutsättningar vi har. Jag tror jag fick med vad jag ville säga där. Så jag hoppas att detta var till hjälp. Och sen så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej!